Välkomna till vårt nästa författarsamtal på Se människan-scenen på Bokmässan. Alla våra samtal spelas in och går att se i efterhand på Svenska kyrkans YouTube-kanal. Vår nästa gäst heter Soran Ismail och nu kommer ni att få ta del av ett möte mellan honom och Pontus Bäckström. Tack så mycket. Tack. Vi sa just innan här när vi träffades att den här scenen är ju extremt mysig. Mm. Eller hur? Den är både estetiskt tilltalande och snygg. Och så har vi inte massa människor som skriker på andra scener om sina saker. Så det är väldigt positivt. Så det känns bra att sitta här nu? Jättebra, ja, verkligen. Bra. Soran Ismail, du är ju en person som poppar upp i en väldigt massa olika sammanhang. Första gången jag såg dig så var det på ståuppscenen som ståuppkomiker. Och sen för några år sedan så skulle du också äta nuggets på McDonald's. Ja, så gott. Och någonstans där i kön så blev du verbalt påhoppad av ledande sverigedemokrater. Ja. Det som sedan i media kom att kallas för järnrörsskandalen. Det är möjligt att vi återkommer till den händelsen, för den finns också skildrad i din bok. Men sen har du också gjort en del tv-produktioner senaste tiden. Absolut svensk, Sorans krig. Och nu sitter du här i egenskap av författare. Din nya bok, Absolut svensk. Och jag har läst den och jag kan inte tänka mig en mer aktuell bok just idag här på bokmässan med allting som sker här runt omkring. Och istället för att jag berättar vad boken handlar om så tänker jag att du ska göra det. Vad handlar din bok Absolut svensk om och liksom, vad är ditt ärende? Vad är det du vill förmedla? Ja, gud, jag hade hoppats att du skulle. Vad handlar den om? Jag vill att den främst ska handla om utanförskap och innanförskap och hur jag tror att vi bäst bygger samhällen och hur framförallt vad som är ett negativt sätt att göra det på, och det är att folk hamnar i utanförskap. Och så handlar den en del om rasism också, just för att det är anledningen till att jag oftast har hamnat i utanförskap är på grund av min etnicitet, att den inte tillhör normen. Men det kan vara vad som helst. För någon kan det vara dens ålder, för någon kan det kan vara klass, det kan vara mobbning. Det finns en miljon saker som gör att människor hamnar i utanförskap. Och det är målet för oss som är innanför, tänker att vi ska försöka vidga den här, sänka trösklarna och vidga ramen så att så många som möjligt får plats i det viet som är, vilket man bygger en nation för, det är medborgarna. Så att så många som möjligt kan känna att jag får vara med här i det här. För att då har vi mer hjärnor, mer muskler, vi är starkare, vi är bättre förberedda. Och framförallt så har vi färre som är utanför. Och det är för att skydda, det är av själviska skäl som jag vill det här. För det är så vi skyddar oss. Jag tror inte man kan ha ett samhälle som ingen vill leva i ett samhälle som ingen kan attackera. Liksom. Men jag tror så målet måste vara att leva i ett samhälle som ingen vill attackera. Och hur man gör det tror jag är att så många som möjligt känner sig som en del av det. För det som är ens eget vill man inte förstöra. Men så länge man känner att det inte är ditt, då är det mycket mer sannolikt att du gör det. Det är på de utanförskapets perronger som de extremisterna plockar upp sina. Det finns ju en liksom ständig debatt om detta som är väldigt aktuell just nu. Vem är svensk och liksom vad ryms i det svenska? Och det här med svensk kultur och svenska värderingar och vad man måste dela eller inte för att få tillhöra den här liksom svenska gemenskapen. Och det handlar ju din bok ganska mycket om också. Mm. Och enligt dig då, liksom, vem kan räknas som svensk? Och hur liksom definierar vi det där svenska? Ja, jag tycker att det finns väl, det är väl två saker. Det finns etniska svenskar. Man kan bo vart som helst i världen och tillhöra vilken nation som helst. Det finns i Finland 6% av befolkningen och så vidare. Men det som jag tycker är relevant, det är medborgarskap. Alltså det är för att en inkluderande nationalism, en inkluderande medborgarskap. Och det är den som är svensk medborgare är ju svensk. Alltså det är bara att vi fortsätter säga svensk medborgare. Det står i passet, nation Sverige. Och
behöver man inte ha så mycket mer. För att det är utifrån oss som vi har våra lagar och vi har våra rättigheter och skyldigheter, och nationen är till för dess medborgare och av dess medborgare. Så det behöver inte vara så mycket mer. Sen finns det saker som är liksom mer eller mindre typiskt svenska, och de är också mer eller mindre sanna som vi anser vara typiskt svenska. Och det finns ett värde i att prata om det också. Det är inte så här att det finns ingenting svenskt eller ingenting. Det gör det absolut. Och det betyder inte att om man inte är så, om vi säger så, svenska står är bra på att komma i tid och stå i kö. Det betyder inte att vi tror att om en person inte kommer i tid så är den inte svensk. Eller att vi tror att i Frankrike har de ingen aning om hur man står i kö. De bara virrar omkring och bara hur funkar det här systemet? Utan det är bara ett sätt att definiera det här viet. För vi måste skilja oss. Vi har våra säregenskaper från dem. För annars, om vi är exakt samma som dem, då kan vi lika gärna vara dem. Då behöver vi inte vara vi. Så det måste inte vara något negativt med att berätta hur vi är. Och man blir också som man säger att man är. Om vi säger att vi är givmilda, då blir vi mer givmilda. Vi har ingen inbyggd liksom en given moral från när vi föds. Så här kommer vi att vara. Utan vi lever i ett sammanhang och i en kontext. Och det finns väldigt goda liksom anledningar till att prata om hur vi är. Det betyder inte att någon ska säga ta det för sanning. Vi är givmilda och så bara kolla här, den här är inte givmild. Hur kan du säga så? Det är inte fakta. Det stämmer inte överens. Nej, men det finns andra poänger med att göra det. Och med den definitionen så är ju du absolut svensk. Ja, men du är också absolut kurd. Mm. Boken den börjar med att du befinner dig nere i Kurdistan nära Islamiska statens frontlinje. Och då är min fråga, så varför reste du dit ner just där och då? Det är ganska farligt och det pågår ett krig där nere. Ja, kanonsemester. Nej, det pågår krig som du säger, och jag ville ta reda på om det var mitt krig. För de frågorna som hela samhället har ställt till mig har varit om jag är svensk eller om jag är kurd hela min uppväxt. Och då har jag också ställt mig den frågan, och det har varit jobbigt och delat den i tu. Och sen har jag kommit fram till att nej, men jag är inte halv, jag är dubbel i den här bemärkelsen. Jag är både svensk och kurd. Men det är en sak som är ganska självklar för många, deras nationella etniska identitet. De vet så här, jag är svensk eller vad man är. Men då blir förlängningen, nästa fråga blir och. Vad betyder det då? Vad innebär det för mig att vara svensk eller att vara kurd? Vad är jag villig att riskera för det? Och det är väldigt sällan saker ställs på sin spets här, men där gör det det. Det är så att om man är kurd så är det och har varit alltid förenat med livsfara. Och dina rättigheter har tagits ifrån dig. Du har aldrig haft dem. Och det är just i egenskap av kurd som de tas ifrån dig. Och då är frågan, det är krig mot kurder och har varit alltid. Vad är de mindre? Jag är kurd, vad är min roll? Vad vill jag göra? Vad tycker jag är mitt ansvar? Så det var de frågorna jag ville ha svar på. Och det var därför jag åkte och ledde ganska många kriget. Frågor, ganska många frågor på en gång. Men liksom, vad kom du fram till då? Att det är mitt krig. Och det är ingenting som jag har valt eller kan välja. Utan det är andra som väljer att kriga med mig. Det jag däremot kan välja, det är hur jag förhåller mig till det, alltså vad jag gör. Men att det är mitt krig, det är inte mitt val. Det finns människor som på grund av att människor är kurder vill dem illa och aktivt hela tiden förtrycker dem och försöker förtrycka dem. Och det kan inte jag hjälpa. Och det funkar inte heller, även om jag säger så här, sluta kalla mig för kurd och byta namn till Johan och inte prata kurdiska. Jag är inte fri från det där. Så var det under andra världskriget också. Folk tänkte så här, nej men inte vi, det är bara min man som är jude, eller det är bara den som är si, eller det är bara någons förälder som, det spelar ingen roll. Alla ska med. Det var en annan syn på det där. När du sa det där, bytte namn till Johan. Så kom jag ihåg att du skrev ju faktiskt om det, att du gjorde ju det vid något tillfälle. Kan du berätta lite om det? Ja, det var att jag jobbade som telefonförsäljare. Jag ber om ursäkt. Men jag var, man behöver pengar, jag var ung. En sommar i gymnasiet, var 16 år. Och så skulle vi sälja underkläder och
det är en kanonidé ju. Men så gav jag lite tips och råd, någon sån säljcoach innan, chef, och sa att ja, men ni behöver inte berätta hela sanningen och ljug aldrig, men berätta, ni behöver inte berätta hela sanningen. Och sen sa han, byt gärna namn också, så om någon blir jättearg och säger att de ska döda er så låter det inte lika personligt om det är något annat namn än erat. Och om ni har ett namn som inte låter svenskt, om det är utländskt, så byt då till, särskilt ni, byt till ett svenskt namn, ett namn som har namnsdag. Jag kommer ihåg att jag blev väldigt stött och kränkt av det här, för att jag, Soran, har fått jobbet och då är det jag, Soran, som ska utföra jobbet. Men han sa det inte för att vara elak, utan han talade ju av erfarenhet. Och det stämde ju, så var det. Soran sålde ingenting, men Johan, som jag sen kallar mig, var bland de bästa. Och snittade 5 par underkläder i timmen till stackars människor. Och så bytte jag då också och kallade mig tillbaka till Soran för att se, så har jag kanske blivit bättre eller är det en slump eller så här, men nej, så var det ju. Och det, jag förstår varför det är så. Det är inte så att folk är hemma och är arga nazister och bara hatar invandrare och bara hej, det är Soran, de har fuck you och lägger på, utan det var ju bara att det är, försäljning är redan förknippat med misstänksamhet. Telefonförsäljning ännu mer. Du ser inte personen, du ser inte produkten. Om det ovanpå det kommer ett namn som är främmande, då kan det bli droppen som får bägaren att rinna över, och man säger hellre bara lägger på och blir av med det där. Men om en Johan känner vi. Vi alla känner ett par Johan. En Johan är någon vi kan lita på. Och Johan är åtminstone någon vi kan lyssna på. Och då ökar sannolikheten att man kan utföra sitt jobb. Men likförbannat innebar det ju att jag var tvungen att ge upp en stor del av min identitet, mitt namn, för att kunna utföra det här jobbet lika bra som mina vänner. Men är det ett uttryck för rasism, det som hände där då? Ja, så är det såklart. Att jag kan inte göra mitt jobb för att jag heter något som folk tycker att det där är annorlunda. Men det betyder inte att folk är rasister. Utan våra hjärnor fungerar ju så att det som är främmande är vi lite mer reserverade mot. Det är naturligt. Så att om man vill att det ska vara mindre av det, så får man försöka göra de sakerna mer främmande. Om det är namn, om det är människor, om det är seder. För annars så kommer vi hela tiden, vi är programmerade att vara mer reserverade mot det som vi upplever som främmande. Det spelar ingen roll om det är människor, åsikter eller teknik. Du säger så här, det betyder inte att folk är rasister, men det finns ju också folk som är rasister och som kallar sig rasister. Och du har ju träffat några av dem, och det finns ett avsnitt i boken också där du träffar en uttalad rasist. Tänk så här, liksom, vad bär du med dig från de samtalen? Liksom, är det meningsfullt att tala med liksom fullblodsrasister som redan på något sätt har utvecklat den här ideologin? Det beror på vad man... Det som man vill ha ut av det, och vem, vilka de är också, spelar också roll. Om det är politiker som kanske vill ha röster, så har det ett syfte. Och det här är också för allmän beskådning och läses av många människor, så det är inte bara i mötet då med Dan, som han heter. Och det som var intressant också var att han kallar sig inte rasist i sak, utan det var jag som fick honom att inse när vi pratade att hur är det här inte rasism, som han förespråkade då i något samtal. Och då sa han att ja, okej, okay, funderar han, och sa han okej, men det är det då. Men jag vill lägga in klausulen att folk lägger in värderingar i rasism, och det gör inte jag. Utan svenska ska leva för sig, och fransmän för sig, och chilenare för sig, men ingen är mer eller mindre värd än någon annan. Man ska bara separeras. Och det var ändå ganska, och då tycker jag, okej, du vill ha... Du tror att samhällen blir bättre om vi har mer rasism? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag nog. Okej, jag tror att de blir bättre om vi har mindre rasism. Och så kan samtalet utgå därifrån. Det blir ändå ganska intressant, tror jag. Och sen, men jag vet inte, det är inte så att man går därifrån och han heller så här nu. Åh gud, jag har ändrat mig helt. Men så tror jag att sällan samtal är mellan människor. Det är bara en grogrund, en möjlighet för att man ska kunna närma sig. Det är en bro. Det finns jättemånga människor som inte tar sig över bron, och varken de vill inte eller de kan inte. Men vi behöver ha bron som ett alternativ i alla fall, tror jag. Och den bron är samtal. Det går att samtala utan att förstå varandra, men det går inte att förstå varandra utan att samtala.
Och jag tror att den här förståelsen är, det är min käpphäst, jag vill förstå. Jag har också behov av att folk förstår mig, för att det är det som jag tror, det här, mina rättigheter tas ifrån mig, jag utsätts för rasism eller vad det kan vara. På den grunden av att folk inte förstår, för jag tror att det är den som förstår hatar inte. Och den som hatar förstår inte. Det spelar ingen, det är ett mattetal. De som hatar matte var aldrig de som var bäst på matte. Fan, jag fattar allt. Jag hatar det där. Det här liksom aldrig, utan det är för att man inte fattar. Jag fattar det inte. Och jag måste säga själv också. Det kan vara när någon får reda på att du har gått runt och haft ont i ryggen jättelänge och du vet inte vad det är, och till slut får du veta och så går det inte att göra något åt det. Men folk är ändå så här, fan vad skönt. Nu, jag vet i alla fall vad det är. Jag förstår vad det är. Är rasismen begriplig, tycker du? Absolut. Det är helt rimligt. När vi ser en människa, person X här, så kommer jag att koda ju på tusendel av en sekund, så har ju min hjärna lärt sig att, och där spelar saker, kön spelar en jättestor roll, ålder, klass, alltså vad jag tycker personen har för klädstil, och etnicitet är en av dem, och förlängningen av att jag sätter folk i fack baserat på etnicitet är rasism, förlängningen av att jag gör det i kön är sexism, förlängningen av sexuell läggning blir homofobi. Så det är ju en naturlig följd. Våra hjärnor fungerar så, och jag tror att det blir bättre om de fungerar mindre så, för vi är ändå intellektuella, och jag förstår att så här, jag kanske har en bild av dig, men så förstår jag, men du är bara en individ som jag inte känner, jag vet det, men så då måste jag säga till min hjärna så här, skärp dig, lägg av med det där som du vill göra för att vardagen ska bli lättare, för att det är inte rättvist, och det kommer bli sämre i förlängningen i samhället. Men nu om rasismen är begriplig i någon mån, liksom, hur ska vi motverka det då om vi tror att det är något som inte är gott? Nej, jag tror att man får vara ödmjuk inför sig själv, att man bär på rasism, och den är alltid undermedveten. För när den blir medveten så lägger vi av med den, för vi alla tycker att det är en ganska dålig idé. Och att man får bara försöka att göra saker mindre främmande. För det är det som är, då är de inte fördomsfulla mot dem, för fördomar slutar vara fördomar när det blir kunskap, så vi får försöka närma oss varandra, och i det där olika vi och dem som uppstår, så tycker jag att man kan försöka fokusera mer på vi och mindre på dem, så här, hur de är och så, utan för i det där viet finns det ganska starka krafter, och de kan användas på olika sätt. De kan användas för att förinta ett helt folk, och de kan användas för att bygga upp en hel nation. Så att jag tror inte att det behöver vara alls så svårt. Jag tycker att det systemet som vi har här i Sverige och landet som vi har byggt upp är jättebra. Alltså, det är ganska orimligt, när jag hör folk klaga över Sverige och säga att det är katastrof och det här går åt helvete. Ja, det kanske det kommer att göra, men och säga att det här är katastrof. Jag vet inte, jag har inte vokabulär nog att beskriva Finland då. Eller liksom Iran eller Saudiarabien eller Nordkorea. Jag vet inte vad man ska säga om andra länder om det här är katastrof. Du, tiden går fort när man pratar med varandra. Nu har det gått 20 minuter och det här samtalet är väl absolut slut nu då. Men det får väl fortsätta i andra sammanhang. Ja. Viktiga frågor. Tack, Soran. Tack snälla för att jag fick komma. Tack för att ni lyssnade. Got it.